sitter här med Linus, min pojkvän. Hej. Och idag ska vi göra en liten challenge och den heter Say Anything Challenge. Och då har vi en burk med lite lappar här som jag har skrivit, och det är lite olika så här teman typ. Så då kommer vi dra en lapp, så kommer det stå någonting, så läser vi och sen så säger man liksom det första man kommer på, och så långt man kan innan någon inte kan mer. Yes. Ja. Och förloraren tar disken. Ja. Yes. Vi måste sätta oss så här i fighting position. Ja, ser det bra ut? Ser det bra? Nej, men alltså, ser det bra? Du är för långt ifrån. Nej, jag börjar. Bilmärken. Audi. Volvo. Saab. Fan. Vi kunde tre. Ja. Bra. Okej. Okay. Ah, shit. Ja, ah, det är för sent. Det är för sent. Klockan är typ 7. Ja. Okej. Är du med? Yes. Svenska artister. Måns Zelmerlöw. Nej, jag tyckte jag tar Danny. Sara Larsson. Carola. Abba. Björn Afzelius. Ja, Afzelius. Jussi Björling. Vem fan är det? Vem fan är det? Han är jättegammal. Han är opera. Ja, opera. Du räknas inte om han är död. Går jag hålla på att tappa min ögon? Du räknas över riksdagen. Va? Okej. Du vann. Jag vann. Hej. Nummer 3. Dataspel. Sims. Amnesia. LOL. Counter-Strike. WoW. På dataspel, my god! Ja, men det är svårt. Nej. Jo. Nej, jag tänkte säga Dota. Det är du som har lärt mig det. Jag. Yes. Jag ligger under. 3-0. Nej. Jag vet. 2-1, står det väl? 3-0. Okej, är du med? Det här gick jättedåligt. Är du med? Är du med? Ja, jag är med. Djur. Katt. Po. Hund. Apa. Älg. Höns. Vildsvin. Lejon. Zebra. Tiger. Elefant. Schimpans. Råtta. Mus. Hamster. Igelkott. Marsvin. Oh. Monkeyfish. Fan, jag hade satt på den. 2-2. 5. Färger. Blå. Rosa. Lila. Gul. Grön. Guld. Silver. Orange. Svart. Blå. Beige. Blå? Har vi inte sagt blå? Jo, vi har sagt blå. Okej. Vilken är det? Hur många kategorier har vi kört? 1, 2, 5. Okej, då är det 7. Sminkmärken. Face. Nyx. Maybe it's Maybelline. Isadora. Ingen aning. Ja, oh, shit. Det gick jättedåligt. Ja, det var sämst. Ja, jag hörde jättedåligt. Yes. Chipssorter. Är det jag som börjar? Ja. Okay, Pringles. OLVs sour cream and onion. Stjärnchips. Hjärtchips. Skruvar. Popcorn. Räknas ostbågar som chips? Ja, nej, men det är popcorn. Du får inte chips. Det här känns inte det. Nej. Då förlorar jag. Jag hade också förlorat, men jag tänkte säga ostbågar. Blommor. Vitsippa. Tulpan. Rosor. Yes. Näst sista. Många gjorde vi. Klädbutiker. Okej, H&M. Makeup store.
Jag vann den där. Klädbutiker. Den där vann den. Nej, fan. Klädbutiker. Make-up store. Ja, jag vet. McDonalds menyer. Big Mac. Nuggets meny. Fish menu. Kippy cheese. Ja, jag förlorar. Den är tom. Yes. Du vann. Jag tar disken. Du tar disken. Yes. Ja, så det var allt för den här videon. Och det här är min pojkvän. Han är jättedålig på sånt här. Det är sent. Det är min ursäkt. Klockan är fortfarande bara 8 typ. På morgonen. Ja, ja. Hej då! Hej då.